Stockholm var en liten huvudstad med knappt 15 000 invånare då det stora skeppet Vasa byggdes för nästan 400 år sedan. Det gamla slottet Tre Kronor med sitt torn låg på höjden. De välbärgade bodde i stenhus runt Stortorget och gatorna däromkring. Men många var fattiga och fick nöja sig med enkla trähus i och runt staden. Stockholm hade en stor hamn och skeppen låg sida vid sida vid kajerna. Flera hundra båtsmän väntade på att gå ombord och segla ner till polska och tyska kusten, eftersom kungen, Gustav II Adolf, försökte ta herraväldet över Östersjön. Varvet där Vasa byggdes var en av landets största arbetsplatser med 400 anställda och arrenderades av 2 holländare, skeppsbyggaren Henrik Hybertsson och hans bror Arend de Groot. Ett familjeföretag där Henriks svenska fru Margareta Nilsdotter ansvarade för bokföringen. Kvinnorna blev allt viktigare nu när männen var ute i krig. Några stöpte ljus till alla lyktor ombord på skeppen. Efter 2 år var Vasa så färdig att hon kunde flyttas till hamnen nedanför slottet Tre Kronor. Hon var ett av Europas tyngst beväpnade skepp. På de 2 kanondäcken skulle 450 man leva och sammanlagt tog 64 kanoner ombord. Söndagen den 10 augusti 1628 seglade hon ut på sin jungfruresa. Vasas konstruktion gjorde henne ostadig. Vid Tegelviken kommer så en vindil som får henne att kränga några gånger fram och tillbaka. Hon får kraftig slagsida och framför Blekholmen kom vatten in genom kanonportarna på babords sida. På några minuter sjönk hon efter bara 1000 meters färd. Med stående segel, flaggor och allor. Ett 30-tal drunknar. Några veckor efter katastrofen, den 5 september 1628, samlades delar av riksrådet på slottet Tre Kronor under kungens halvbror, riksamiralen Carl Carlsson Gyllenhielm. Men rätten får inte fram någon skyldig. Efter några misslyckade bärgningsförsök låg Vasa på botten i Stockholms hamninlopp i mer än 300 år. Troligtvis görs flera dykningar på Vasa under 18 och i början av 1900-talet. Men det är först 1956 som vrakforskaren Anders Franzén kan lokalisera henne på nytt. Med sitt propplod får han upp en bit svart ek. Kan det vara Vasa? Per Edvin Fälting är den första dykaren som går ner för att se efter om det är Vasa som ligger där nere på drygt 30 meters djup. Jo, på en av de kvarvarande kanonerna syns Vasaättens vapen. Nu vet alla att det är Vasa som de hittar. Fälting och marinens dykare hittar mängder av föremål och skulpturer i bottenslammet som lossnat från skeppet. Och allt fler förstår
vilken skattkammare som finns där nere i djupet. Skulle det gå att bärga henne? På 1950-talet var tekniken att bärga skepp bättre än på 1600-talet. Men metoden var samma. Att lyfta Vasa med hjälp av 2 bärgningspontoner. Med ett specialmunstycke spolade dykarna 6 tunnlar under skeppet och genom dem drogs kraftiga stålvajrar som kopplades till pontoner på ytan. 1959 var allt klart för första lyftet och Vasa hängde fritt i sin vajervagn. Snart var Vasa så långt uppe att Per Edvin Fälting och Anders Franzén kunde som de första gå ombord. Nu gällde det att pumpa ut så mycket vatten och slam som möjligt för att lätta skeppet. Arkeologerna ska nu ta över Vasa. En sådan stor marin utgrävning av ett så gammalt skepp hade aldrig skett i Sverige eller någon annanstans i världen. En dag dyker en hel änglaorkester på egen köl och med lätt slagsida in i dockan. Gustav II Adolf fick ju aldrig se sitt skepp helt färdigt. Därför får den gamle kungen, Gustav VI Adolf, som var arkeologiskt kunnig, inspektera denna bedagade skönhet. Stående i torrdockan är Vasa imponerande i sin storlek. Och trots att akterkastellet är borta är hon lika hög som ett 4-våningshus. Och hon är till 98% original. Den mer än 18 meter höga akterspegeln är översållad med skulpturer. En unik konstskatt. Ett skrytskepp som skulle sätta skräck i fienden. Den tyske konstnären Morten Rettmer med sina medhjälpare skapade mer än 700 skulpturer. I lejonets gap syns fortfarande den röda färgen. Det var meningen att allt detta skulle lysa i guld och klara färger. Under 1600-talet släpptes färgen loss på både skepp och hus. Hur länge får vi behålla Vasa? Inte för evigt. Men allt görs för att kunna bevara detta gamla skepp så länge som möjligt. En viktig del av detta arbete är att minska rosten som trängt in i träet. Därför ersätts de gamla provisoriska järnbultarna av nya i rostfritt stål. Ett arbete som kommer att ta många år. Det är märkligt att tänka sig att om detta flytande palats seglat väl hade Vasa inte kunnat ses idag.